Ja, det är ju många barn, mor och farföräldrar som inte kan träffas nu under pandemin. Som tur är går det att hålla kontakt via videosamtal istället. Ja, men precis. Och ny forskning från Linköpings universitetet visar att det går till och med att känna en närhet och skapa en närhet även online. Och vi har nu med oss en av forskarna bakom den här studion, Anna Martin Bylund. God morgon, god morgon. Vi ska snart få tips på hur man gör ett bra videosamtal, men först vill vi kolla mer, för ni konstaterar ju att ofta och kort är bättre än länge och sällan när det gäller de här samtalen. Varför då? Ja, därför att det ofta är en hel del problem med tekniken som kan skapa hinder som gör att man kanske lätt slutar lite tidigare än vad man hade tänkt. Och att det kan vara en utmaning att sitta länge och bara prata. Så om man hörs oftare så underhåller man relationen och man kan koppla upp sig i vardagen lite då och då. Mm. Och vi kan ta och titta på dina tips då och börja med den att göra något tillsammans så att det inte bara blir det här snacket utan man liksom, till exempel vad säger du Anna? Ja, alltså det kan vara bra att försöka uppleva något tillsammans snarare än att sitta ansikte mot ansikte och bara prata. Och mobilen kan finnas med när man ändå gör något annat så att man kan samspela med flera sinnen. Man kan till exempel fika eller pyssla, kanske laga samma mat, lyssna på samma musik och så har man ett samspel kring det. Mm. Och när det gäller samtalsämnen då så ska man prata om det som är här och nu. Kan du ge ett exempel på hur ni tänker där? Ja, alltså att återberätta vad som hände i skolan idag eller lekparken tidigare är inte alltid jättekul för barn och för små barn så kan det vara ganska svårt också. Så istället så kan man fråga, vad gör du just nu? Ja, men jag spelar tv-spel eller jag lägger pussel. Ja, okej, visa mig. Och så kan man prata om det som syns och som barnet är engagerat i just nu istället. Och så använda kropp. Är det tredje tipset här? Ja. Hur mycket då? På vilket sätt? Ja, alltså kroppen och olika möjligheter med kameran. Att man kan göra grimaser och härmas. Zooma in en jättestor näsa kanske på skärmen. Sånt som man kan skratta åt tillsammans. Och på så sätt känna sig lite närmare varandra. Man kan experimentera lite. Kanske göra en high five eller försöka sig på att koordinera en puss på kinden över skärmen eller så. Mm. Det är inte detsamma som att ses, men det kan bli något annat som också är bra, fast på ett annat sätt. Mm. En puss på kinden via videosamtal, det får man testa ändå. Tack så mycket Anna för att vi fick prata med dig om den här nya studien.